Välkommen att fira högmässa idag på den nionde söndagen efter trefaldigheten med tema Goda förvaltare. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via radio eller digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar. Det finns på sidan 1494 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till skattkistan. Och skattkistan, det är någonting dit alla barnfamiljer i Karlstad är varmt välkomna för att hämta kläder när det fattas hemma i garderoben och pengarna tryter. Det finns skor, tröjor, byxor, vantar, mössor, stövlar, klänningar, lite leksaker och mycket annat som kan behövas. Och det är alltid gratis. Skattkistan är en gratisbutik som är snäll både mot miljön och plånboken. Hos oss får du dina avlagda kläder ett nytt liv i en annan familj. Genom skattkistan bidrar vi till att minska konsumtionen och använda kläderna många gånger om. Vi tar även emot hela och rena leksaker. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. För att fira gudstjänst på ett coronasäkrat sätt får vi tänka på att hålla fysiskt avstånd mellan varandra då vi går fram till nattvard och då vi lämnar kyrkan. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken då ni går. Att vi firar mässa innebär att vi också har nattvard. På grund av rådande läge kommer vi att dela ut nattvarden under en gestalt. Vi delar endast ut brödet. Våra oblater är glutenfria. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet. Smärta och glädje. Styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet. Genom Jesus Kristus. Så låt oss vända oss till honom och be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Gud som är oändlig i sin kärlek älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Guds Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Heliga Herre Gud, heliga starka Gud, heliga barmhärtiga frälsare, du eviga Gud, förbarma dig över oss. Be. Livets Gud, som gett oss uppdrag att förvalta din skapelse,
Hjälp oss att vårda och värna den med ansvar och vishet för allt levandes skull. I Jesu namn. Amen. Nionde söndagen efter trefaldighet med temat goda förvaltare. Efter att Gud under 5 dagar hade skapat jord och himmel, hav och land, träd och växter, sol och måne samt djur i himlen och i havet, så blev det kväll den 5:e dagen. Vi läser om den 6:e och 7:e skapelsedagen i Första Mosebok 1:24-2:3. Gud sa: jorden ska frambringa olika arter av levande varelser, boskap, kräldjur och vilda djur av olika arter. Och det blev så. Gud gjorde de olika arterna av vilda djur, boskap och markens kräldjur. Och Gud såg att det var gott. Gud sa: vi ska göra människor som är vår avbild lika oss. De ska härska över havets fiskar, himlens fåglar, boskapen, alla vilda djur och alla kräldjur som finns på jorden. Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem. Gud välsignade dem och sa till dem: var fruktsamma och föröka er. Uppfyll jorden och lägg den under er. Härska över havets fiskar och himlens fåglar och över alla djur som myllrar på jorden. Gud sa: jag ger er alla fröbärande örter på hela jorden och alla träd med frö i sin frukt. Detta ska ni ha att äta. Åt markens djur, åt himlens fåglar, åt dem som krälar på jorden, allt som har liv i sig, ger jag alla gröna örter att äta. Och det blev så. Gud såg att allt som han hade gjort var mycket gott. Det blev kväll och det blev morgon och det var den 6:e dagen. Så fullbordades himlen och jorden och allt vad där finns. Den 7:e dagen hade Gud fullbordat sitt verk och han vilade på den 7:e dagen efter allt han hade gjort. Gud välsignade den 7:e dagen och gjorde den till en helig dag. Ty på den dagen vilade Gud sedan han utfört sitt skapelsverk. Så lyder Herrens ord. Första Petrusbrevet är skrivet till kristna som levde utspridda över ett område i mindre Asien. Brevet är tänkt att stärka och uppmuntra dem efter att deras situation hade försvårats. Vi läser ett stycke ur brevet i Första Petrusbrevet, kapitlet 4, verserna 7-11. Nu är slutet på allting nära. Var då samlade och nyktra så att ni kan be. Framför allt ska ni älska varandra hängivet, ty kärleken gör att många synder blir förlåtna. Var gästfria mot varandra utan att knota. Tjäna varandra, var och en med den nådegåva hen har fått, som goda förvaltare av Guds nåd i dess många former. Den som talar ska komma ihåg att hen får sina ord från Gud. Den som tjänar, att hen tjänar med den styrka Gud ger,
Låt Gud förhärligas i allt detta genom Jesus Kristus. Hans är härligheten och makten i evigheters evighet. Amen. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Låt oss resa oss och öppna våra hjärtan så vi kan ta emot evangeliet till denna söndagen, nionde söndagen efter trefaldighet. Evangeliet har hämtat från Matteus evangeliet 25 kapitel, verserna 14-30. Jesus sa: det blir som när en man skulle resa bort och kallade till sig sina tjänare och lät dem ta hand om hans egendom. Den ene gav han 5 talenter, den andra 2, den tredje 1, och var och en efter hans förmåga. Sen reste han därifrån. Den som hade fått 5 talenter gav sig genast iväg och gjorde affärer med dem, så han tjänade 5 till. Den som hade fått 2 talenter tjänade på samma sätt 2 till. Men den som hade fått 1 talent
Jäger grävde en grop och gömde sin herres pengar. Efter lång tid kom tjänarnas herre tillbaka och krävde redovisning av dem. Den som hade fått 5 talenter kom och lämnade fram 5 till och sa: Herre, du gav mig 5 talenter. Här är 5 till som jag har tjänat. Hans herre sa: Bra, du är en god och trogen tjänare. Du har varit trogen i det lilla. Jag ska anförtro dig mycket. Gå in till glädjen hos din herre. Den som hade fått 2 talenter kom fram och sa: Herre, du gav mig 2 talenter. Här är 2 till som jag har tjänat. Hans herre sa: Bra, du är en god och trogen tjänare. Du har varit trogen i det lilla. Jag ska anförtro dig mycket. Gå in till glädjen hos din herre. Den som hade fått en enda talent steg också fram. Herre, sa han, jag visste att du är en hård man som skördar där du inte har sått och samlar in där du inte har strött ut. Jag var rädd och gick och gömde din talent i jorden. Här har du vad som är ditt. Hans herre svarade honom: Du är en slö och dålig tjänare. Du visste att jag skördar där jag inte har sått och samlar in där jag inte har strött ut. Då skulle du ha lämnat mina pengar till banken så hade jag kunnat få igen dem med ränta när jag kom. Ta nu ifrån honom talenten och ge den åt mannen med de 10 talenterna. Var och en som har, han ska få, och det är ju överflöd. Men den som inte har, från honom ska också det tas som han har. Kasta ut den odugliga tjänaren i mörkret där ute. Där ska man gråta och skära tänder. Ja, så lyder dagens heliga evangelium. Vi människor, vi behöver berättelser. För det är genom berättelser som vi lär oss, åtminstone något litet, om hur vi passar in i det som är större. Den berättelse vi fått lyssna på idag i evangelietexten, den 9:e söndagen i trefaldighet, när temat är goda förvaltare. Det är en berättelse som handlar om hur man ska förhålla sig till det faktum att livets goda inte är jämnt och rättvist fördelat här i livet. Och det är en berättelse som alltid får mig att grunna på hur många talenter just jag kan tänkas ha. Är jag en 5-talentare? En sån som getts mycket. En 2-talentare som fått sådär lite mer lagom. Eller är jag en som fått mycket mindre än den som fick mest?
För vissa dagar är det ju som om man har fått just allt. Livsmod, glädje, hopp och hälsa. Och det är bara att leva på. För allt ska växa och bli till mer. Till glädje för alla. Fast andra dagar, ja, då är man tomhänt. Talentlös och talanglös. Utan minsta lilla gnista och förtröstan. Jag undrar om det kanske är så för oss allihop. Dagens evangelietext har åtminstone ett konkret budskap till oss de dagar där det är svårt. Nämligen, gräv inte ner dig. Var inte rädd. Fall inte för den villfarelsen som säger att det inte spelar någon roll vad du gör. Det spelar roll att du tar upp på morgonen och lever vidare för de levande den tid du har kvar. Trots missmod, trots sjukdom, trots sorg, trots uppgivenhet. Du är satt att förvalta livet. Gräv inte ner dig i förtid. Låt ditt lilla ljus finnas kvar och ge det ljus som det kan. Även om lågan ibland kan vara svag. Detta gäller förstås också när vi pratar omsorg om vår jord i klimatförändringarnas tid. Ganska ofta kan man känna att nej, man räcker inte till. Och känner sig förlamad av rädsla. Och då är det tyvärr väldigt frestande att falla för en falsk berättelse. Nämligen berättelsen att allt var bättre förr. Vadå bättre förr? När då? På vikingatiden? Under Karl den 12:e? Eller på 50-talet? Jag avnjuter tack och lov ofta det privilegium att jag omgås med människor som har levt länge på vår jord, som är gamla nu. Och de kan ju berätta hur det faktiskt var för i världen. På riktigt, eftersom de ju var med då. Det är ett privilegium, för då rivs man ju ur villfarelsen. Och slipper lägga kraft på att längta tillbaka mot ett samhälle. Där en man var en man och en bög var en bög och aldrig någonsin möts de två. I alla fall inte under en regnbågsflagga. Ett samhälle där man fick gå ut i köket om man skulle träffa en kvinna. För där stod hon ju vid spisen och födde barn dagen i ända. Konstigt uttryck förresten, det verkar ohygieniskt det där med föda barn i köket. Ett samhälle där alla som var mörkare i skinnet än en nyfödd spädgris fick finna sig i att bli kallad ett ord som börjar på en eller ett ord som börjar på sig. Och sig, det fick man röka så mycket man ville, för det var ju inte alls farligt. De som sa annat, de var ju galna alarmister. Ack, sköna gamla värld. Inte vill vi väl tillbaka till det där, inte. Även om vi verkligen inte lever i ett rosenrött paradis. Så var det verkligen inte bättre förr. Många saker är bättre nu. Visst, när det gäller skapelsen och naturen har vi inte varit goda förvaltare. Och det måste det bli ändring på. Men när det gäller medmänsklighet och frihet, då har vårt samhälle, då har vi som samhälle faktiskt varit rätt så goda förvaltare. Som tagit ganska så bra hand om vårt mänskliga kapital. Det är inte länge sedan att kvinnor och alla arbetare fick rösträtt. Idag har vi, om jag bara ska ta de två närmaste exempel som kommer i mitt huvud. Vi har ett sjukvårdssystem som gäller alla människor.
Och vi har även utbildning för alla människor. Man behöver inte vara född in i rätt familj för att kunna ta sig vidare. Väldigt mycket har förvaltats bra. Och sakta men säkert gått framåt. Och det ska inte glömmas. För det är ju sånt som de som gick före oss har fått kämpa för. Så att vi skulle kunna få avnjuta allt detta goda. Vi får inte glömma det. Nu när vi får kämpa för att de som kommer efter oss ska få finnas. Åh nej, spara mig det där snacket om det. Ja men det fixar väl alla de där fantastiska, engagerade unga människorna. Det motsvarar ju. Om jag hade lånat ut sommarstugan till ett gäng ungdomar och sen kom tillbaka och kunde se att de har haft brakfest med ölskvätta i hörnen och spya i soffan. Och jag då konfronterar dem om de säger: ja visst har vi haft fest, det var jättekul. Men städningen, det lämnar vi till era generation. För ni är ju så duktiga på städning, så ordentliga. Jag skulle inte bli glad. Så ska vi inte göra. När jag hade småbarn hemma, då hade vi den regeln att alla som är med och leka är med och städa. Och självklart är ansvar för vår skapelse något för oss alla. Alla vi som lever i västvärlden har ju varit med och grisar ner. Bara med vi har varit en del av det samhälle vi är födda in i. Våra följare, vi måste göra vårt för att vända skutan rätt igen. Utifrån vem man är och vad man förmår. Utifrån hur livet beter sig. Ibland har man 5 talenter och ibland bara 1. Nu är slutet nära, sades det i dagens evangelietext. Nej, i dagens episteltext. Nu är slutet nära. Jaså, frestas man att säga. Nu igen. För vår tid är ingalunda den första tiden där man har haft svårt, när man har haft det så svårt att man tyckt sig se tecken på att de sista tiderna var nära. Det som är nytt för oss, det är väl att det är vetenskapen som säger att det snart är slut. Inte att tiderna har upplevts som odhärdliga. Episteltexten är ju i sig ett bevis på att allt inte var bättre förr. Samtidens prövningar var även då så svåra att man trodde att undergången var nära. Fast episteltexten har ett tidlöst budskap till alla som tycker samtiden är svår. Det står så här: var samlade och nyktra så att ni kan be. Framför allt så skall ni älska varandra hängivet. Ty kärleken gör att många synder blir förlåtna. Var gästfria mot varandra utan att knota. Tjäna varandra, vara en med den nådegåva han fått. Hen fått som goda förvaltare av Guds nåd i dess många former. När tiderna är svåra måste man vara så pass klarsynt att man vet vad man ska be om och öppna sina öron för Guds tilltal. Lyssna och leta efter den rätta vägen. Inte sticka huvudet i sanden eller döva sig med droger eller trams. När tiderna är svåra, då
och det är viktigare än någonsin att komma ihåg kärleksbudet. Att du ska älska din medmänniska som dig själv. Att du ska se Guds avbild i varenda människa. Också den som kommer någon annanstans ifrån och har andra nådegåva än du själv. Var gästfria mot varandra utan att knota, står det ju. Jag är ju aldrig partipolitisk, men finns det ens något parti just nu som skryter med att de minsann håller gästfrihet och öppenhet som sina viktigaste dygder? Om man läser tidningarna så tycker jag i alla fall jag är ett kristet fokus på värdet av öppna hjärtan och alla människors lika värde. Ja, det lyser med sin frånvaro. Det glöms bort att alla människor är värdefulla och dyrbara. Är gnistar av Guds skapelseljus. Är unika ädelstenar. Former av den högsta kärlek. Precis som du och jag. Det verkar vara lite bortglömt. Det kan vi gott lyfta fram mer. Beklagar att jag är jobbig, men detta måste sägas. Det är endast genom att se även den andras mänsklighet att du har kvar din egen. För hur ska du annars investera dina dyrbaraste talenter? Dina dyrbaraste gudagivna talenter? Din tro, ditt hopp och din kärlek så att det ger avkastning i form av mening och glädje och vällevt liv. Gud giver oss kraft att våga leva och älska den tid vi har kvar. Den tid vi finns här. Rädda oss från rädslan som förlamar. Rädslan från framtiden. Rädslan för våra medmänniskor. Ge oss ljus när det är mörkt. Så vi med i denna förvirrande verklighet kan vara goda förvaltare. I Jesu namn. Amen. Resa oss och tillsammans stämma in i vår kyrkas bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, de heliga samfund, syndernes förlåtelse, i dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
Du som låter oss växa till ande, kropp och själ. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, skydda allt som lever. Tack för alla människor som arbetar för världens bästa. I miljövård, i politik, i omsorg om andra människor. Tack för alla som ber för sina medmänniskor och som ser deras glädje och sorg. Hjälp oss alla att se varandra på djupet och att se skapelsens sår. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Samla oss kring det som är gott, Gud. Kring det som gör väl mot jorden och som får människor att leva i glädje. Med glädje vill din kyrka berätta om dig, du som talar till oss genom allt som finns. Tack för att din heliga ande hjälper oss att göra det du vill att vi ska göra. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för allt gott du lagt ned i oss. Som en enda kropp vill vi arbeta för världens bästa. Hjälp oss att inte glömma bort oss själva. Bevara oss från att arbeta så att vi själva går sönder. Vi ber att du visar oss både vad som är vårt ansvar och var vårt ansvar slutar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. Vi ber för Ted, för Irma, för Gunnar, Ville och Henry. Låt dem få växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem som i vår församling genom döden tagits från oss och som vi nämner vid namn. Elsie Marianne Holmberg, som avled i en ålder av 90 år, 7 månader och 21 dagar. Greta Maria Nilsson, som avled, hon blev 100 år och 9 månader. Lars Norberg, 76 år, 6 månader och 9 dagar. Jan Roland Tallberg, 84 år, 11 månader och 3 dagar. Barbro Anita Tenskog, 81 år, 9 månader och 5 dagar. Och Lars Ulf Kärneld, avled i en ålder av 80 år, 9 månader och 18 dagar. Gud, du som omsluter oss på alla sidor och håller oss i din hand. Vi ber att du ger dem som lämnat oss din frid och att du låter ditt eviga ljus lysa för dem. Thank you.
Vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst och tillit. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Lovad vare du som utrustar oss för det uppdrag som du ger oss. I Jesu namn. Amen.
tack till Gud strömma fram. Ja, sannoliken du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Välsignad är du, allt levande skapare. Välsignad är du, Herre över rymd och tid. Välsignad är du, alltings ursprung och mål. Du som är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus som du har sänt till att tjäna och ge liv. Att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död. I sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag du har bestämt. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor, och låt oss som får del av hans kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt.
Skänk oss genom Jesu Kristi kraft den fred vi inte själva kan skapa. Han är din son, här i vår mitt. Den nya människan, vår framtid och vår topp. Genom honom välsignar vi dig. I den helige ande vill vi prisa ditt namn idag och alla dagar. Från evighet till evighet. Amen. Vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Och vi har ju inte börjat att ta varann så mycket i hand ännu. Men vi kan väl hälsa på varann på avstånd. Så att vi lite grann vet att vi är här tillsammans. Kom, till nu är allt tillrätt.
Jesus sa, jag är med er alla dagar in till tidens slut. Vi har tagit emot Herren Jesus Kristus och han bevarar er till evigt liv. Amen. Låt oss gå i frid. Och Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Halleluja. Öppna hjärtan att ta emot välsignelsen. Herren välsigna er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Så låt oss nu gå i frid ut i sommaren och tjäna Herren med glädje.